Ja, god morgon, Conny. God morgon, god morgon. God morgon, Veiron i åttan. Mm. Ja. Föreläsning igår. Föreläsningen igår var energisk. Intensiv. Intensiv, ja. Fullsatt. Verkligen. Enorm stämning. Ja, det var det. Fantastiskt, vilken energi i luften. Mm. Otroligt. Det... Ja, det gick inte av för hacker. Nej. Imponerande Dalarna, faktiskt. Mycket, mycket bra. Ja, fan, jag vill liksom inte vara så. Det var otroligt bra alltså. Ja. Fan, folk är glada och positiva och på. Och, ja, ja, det måste man säga. Absolut. Det händer saker i omvärlden också. Ja, det gör det. Inget nytt direkt, men det händer mer saker. Av samma sak. Runt, ja, det runt. Händer mer av samma sak. Det går runt, runt kan man säga. Ja, men jag tror vi skriver en... 23 ändå alltså. Mm. 23 mars alltså. 2022, ja. Och nu är det i alla fall fredag. Nu är det fredag, för det har vi fan bestämt. Nu har vi bestämt att det är fredag. Ja. Alltså. Och en sån här fredag, då är det oftast dags för... Onsdagsmys! Ja, men så här alltså. Jag håller fast vid det där. Man får bestämma själv vad klockan är. Absolut, absolut. Jag fattar inte det där. Ska det vara kön då? Och då ska man få bestämma, men liksom, men en tid, det får man inte bestämma. Ja, nu, dumt, jag tycker det är diskriminering. Ja, verkligen. Om man startar en religion kanske det går bra. Ja, jag ska starta en lördagsreligion. En tidsreligion. Ja, lördagsreligion. Det ska bara vara lördag. Ja, precis. Jag tycker man har rätt att välja tids. Och... Ja, ja, och sen ska klockan alltid vara 12:15 så det är lunch. Ja, lördag 12:15. Det, ja, betald lunch. Ja, där ska jag tillbringa resten av mitt liv. Ja, precis. Jaha, vad ska vi börja någonstans? Ska vi börja med NATO kanske? Vi kan börja med NATO. Ja, svensken står för ett uppvaknande som blir lite annorlunda skulle jag vilja påstå den här gången. Rysslands invasion av Ukraina har satt Sveriges försvarssamarbeten i blixtbelysning. Ljus från verkligheten brukar vi kunna kalla det för också. Men om Sverige skulle bli angripet är inget annat land skyldig att bistå Sverige med trupper, visar SVTs granskning. Nu är ju SVTs granskningar resultaten där och vad katterna skiter någonting som brukar dela låda då. Så det får vi väl, ja, men vi får ju se i alla fall hur de försöker driva opinionsbildning, så vi travar väl på lite här då. Samarbetena skapar möjligheter i olika kombinationer av hjälp och stöd i en kris- och krigssituation, men det är ingen pakt, så det finns inga garantier för militärt stöd, säger Magnus Kristiansson, universitetslektor på Försvarshögskolan, som också är naturligtvis en institution som, ja, av klassiskt ädelt svensk märke. Ja, precis alltså. Samarbete med Finland är Sveriges mest djupgående, det tror väl fan det beror på att det finns massa saker i Finland som Sverige inte låtsas om att det finns. Helt ja, och så ja. Beror det ju på att Finland aldrig har bestämt någonting överhuvudtaget. Nej, någonsin. Överhuvudtaget, precis. Det sträcker sig även in i ett eventuellt krig och länderna har deklarerat en vilja att skicka trupper till varandra vid angrepp. Då. Men någon garanti finns alltså inte egentligen. Nej, så det verkar som att var och en blir sig själv närmast i det här läget. Ja. Är man alliansfri så är man. Så är man ju. Matti Peso, seniorforskare på Utrikespolitiska institutet som i Helsingfors, tror dock att Finland skulle skicka trupper i Sverige vid ett eventuellt angrepp. Tror ju man i kyrka. Ja, men jag vet inte vad det är angreppet då. Det måste ju finnas en bestämd part, annars så... Så är det. Ja, undrar hur man tänker. Nej, men just när det finns, alltså, det är ju Ryssland som anfaller. Ja, men... Måste de anfalla så måste de gå igenom Finland ju. Så finnarna får ta dem först. Ja. Mm. Mm. Det är så svenskarna tänker. Men hur... De kommer i ryggen då på ryssarna, eller? Finnarna? Ja. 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 Mm. De gör en sån här kniptångsmanöver så de släpper in oss. Och så. De omringar Östersjön i alla fall. Ja, de omringar Östersjön. Ja. Så har de dem i en kittel där. Japp. I Bottenviken. Sen höjer de bara värmen på... Ja, grodans kokare. Ja, man märker aldrig det. Så får de näckla. Men det är konstigt alltså. Att det är ett samarbete... Eller är det Norge som anfaller och finnarna kommer till undsättning då? Eller hur fan har de tänkt? Ja, det är lite lurigare. Jag vet inte, alltså... Ja, det är svårt att säga... En stor risk är ju också liksom att folk råkar ut för nekrosmalaria där i Östersjöområdet. Så det... Ja,
Och det är något jag funderar på också, så här, liksom, fan, att inte Ukraina bara säger att vi har covid överallt, då måste ju ryssarna dra det ifrån fort som fan. Ja, men det är så, det skulle vara. Så skulle man skulle tänka sig. Ja, ja. Mm. Sverige har blivit, eller rättare sagt så här, så SVT har granskat 18 av Sveriges försvarsavtal och inga garantier om hjälp i form av väpnade styrkor finns. Så där kan man nästan säga att det vill bara gå med i NATO då rakt av. Ja, eller så kan man säga så här också. Liksom, för vi behöver liksom inga, eftersom det är vi som har stridsledningssystemen, eller vi det är ju Saab. Mm. Så liksom, vad fan, vi behöver inte vara med. Där, vi är bara fan att sälja vapen. Ja, men jag tycker ändå det, så här, det ser lite ut som att folk ska liksom... Ja, ja, det är ju inget snack om att opinion vad de siktar. Jo, här krattas det för att vi ska med i NATO, och vi kommer gå med i NATO. Det ja, faktiskt, ja. Alltså. Så är det. Och jag med det sagt, så här, jag tror jag såg det förra myset också. Liksom. Jag tycker vi ska gå med i NATO. Ja, jag tror absolut jag skulle tycka det. Men det tycker jag verkligen. Det blir faktiskt bra nu. Fan, NATO, Sverige blir ju bättre på militär samverkan med andra stater. Men i det här sammanhanget saknar vi istället ömsesidigt bindande försvarsförpliktelser, säger Jakob Westberg, universitetslektor i krigsvetenskap och försvarshögskolan. De har ju liksom raddat upp ett gäng sådana här prominenta personer i de här sammanhang, som vi förmodligen inte gjort värnplikten någon av dem, men det kan vara ju kanske inte dit riktigt nu. Det här. Nu är det så här. Fan, kan vi ha försvarsminister som inte har gjort det så? Nej, precis. I EUs försvarsklausul står det visserligen att en medlemsstat ska hjälpa en angripen medlemsstat med alla tillbudstående medel, något som Sverige och Finland nyligen påminner övriga medlemsländer om. På något sätt skulle Sverige få hjälp, menar Malena Brits, forskare på Försvarshögskolan, en till alltså. Men det kan vara pengar eller vapen och inte boots on the ground, alltså i första hand. Trupp alltså, truppnärvaro då. Enligt Magnus Kristiansson har samarbetet med USA, med eller utan säkerhetsgarantier, ett viktigt avskräckande syfte. Ja, jag vet inte. Ja. Men ja, vi får se. Varje gång amerikanska styrkor finns i Sverige så sänder det en skarpare signal till Ryssland om vänskap mellan Sverige och USA, säger han. Och då har vi väl så att säga pantat in det där lite grann till Ryssland som ska stå för anfallet då. Mm. Och då kommer finnarna och hjälper med och slår, tar ryssarna i ryggen då efter att de har rullat igenom Finland. Ja, men så ungefär. Mm. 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 Men påverkar det de ryska underhållslinjerna då? Jo, men det vet ju också liksom att ryssarna är ju kassa på förra krig. Det är ju bara att kolla hur det går i Ukraina liksom. Ah, ja, okej, okay, okay. Så. Ja. Ja. Varje gång amerikanska styrkor finns i Sverige så ständer det alltså en jätteskräckinjagande signal till Ryssland. Det kan Tanken med Sveriges många försvarssamarbeten enligt Magnus Kristiansson, den handlingsfrihet som kommer med att vara alliansfri, alltså. Man kan vända kappan lite efter vinden, alltså på ett svenskt vis. Alltså. Man upplever att man inte är bunden så att man, ja, som man blir om man är med i en försvarsallians. Om Sverige skulle stå inför en väpnad attack så måste Sverige i dagsläget i första hand lita på det egna försvaret enligt honom. I andra hand skulle förhoppningen gå till att de här samarbetena har skapat så starka band och att Storbritannien och de andra stormakterna i den här, vid det här hypotetiska tillfället inte har andra prioriteringar att tänka på än att hjälpa Sverige alltså. Ja, det är den viktigaste i hela världen. För det låter ju sådär. Ja, det låter ja, som det, ja. Faktiskt. Ett riktigt moment 22 med andra ord. Snart är det dags för onsdagsmys. Ja, det håller vi på med nu. Ja. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Onsdagsmys på en fredag. Ja. Det börjar bli lite sådär i befolkningsleden. Det är ju inte bara på föreläsningarna, utan man märker lite samhället i stort. Att det börjar faktiskt höras lite röster. Även i medierna börjar man då exponera lite grann. Ja, det finns kanske det, möjligtvis andra sätt att se på saker också. Eventuellt finns det något annat perspektiv också. Ja, men lite så. Mössmygg. Jag tror inte på att Putin anföll Ukraina. Nej, det är ju tydligen någon, Aftonbladet. Ja, från någon estnisk gränsstad då. Mm. Det finns ingen krig sen liksom. Så. Nej. Nej. Ja, det är ju det där med om, vad egentligen gör man där ens? Vad gör man ens där, ja? Ja, ska man lyssna på ryssarna så står det ganska klart för vad de gör. Ja, de jagar sådana här biokemlab. Ja, visst, absolut. Ja, de tar det lugnt och försiktigt också så de inte slår sönder hela Ukraina. Mm.
vad det verkar. Och i svensk media heter det då liksom att det går så dåligt för de står still. Ja. Ja, det är viktigt det här. Alltså, Ukrainas president höll väl tal nyss för svenska riksdagen, hörde jag. Sen sa det ska, i alla fall. 11 var det ju. Ja, idag alltså. Ja, som jag fattar i alla fall. Okay. Men jag kan ha fel där. Aha, han pratade ju häromdagen inför senaten, va? Eller var det kongressen i USA? Ja, det gjorde han. Mm. Och nu ska han prata med Sveriges regering. Ja. Ja, men nej, men det blir fel. Eller riksdag, som jag säger, inte regering. Ja, de har ju normalt på länge med de där kemfabrikerna, va? Har de inte det? Ja, alltså minst eller senast sedan 2014 så är det. Mm. Och nu går ju kineserna ut också och säger liksom att de är lite oroliga. Nej, ryssarna är det förfärsen som går ut och säger att USA har sådana här labb lite överallt. Inte bara Ukraina. Inte. Men du sa ju att kineserna, det är nog sant tror jag. Faktiskt var på 30-talet i Manchuriet. Mm. Så begav det sig ordentligt och det var ju rätt så grova övertramp när det gäller brott mot folkrätten. Kan man lugnt, så. Från den japanska sidan och kanske allra mest för den... Ja, en Kishi Nobusuke som var en hög militär, han var befälhavare där. Mm. Och de pysslar ju med rätt så systematiserade övergrepp skulle man kunna säga. Ja, alltså de fick ju nästan Dr. Mengele se ut som en jävla kornkosse. Ja. Det där är jävla svineri höll de på med. Ja. Och, men det blev ju värre. Och så fanns det en kemilirare där också i de här sammanhangen. Och det fanns de här projekten då, de... Ja, vad ska jag säga? De blev ju liksom rätt omfattande så vitt det går att förstå. Ja, så vitt det går att förstå. Så det här kanske kineserna kommer ihåg. Det är inte omöjligt att de har lite fragment kvar utav det. Ja, nej, jag vet inte. Det verkar svårt det där alltså. Mm. Det var Manchurien incident då, september 31 alltså. Mm. Och det här var ju otroligt, man lovade alltså, jag har ju tjatat om det 100 gånger, att man lovade alltså helt dyrt i nationernas förbund då, mm, att man aldrig skulle övergå någonting, och så gjorde man det precis hela tiden istället. Alltid så likt. Ja, det var ju en axelmakt det där också, de hängde ihop med Tyskland och, ja, och Italien. Och redan då fanns Serafimorden i det landet. Ja, det fanns det, men nu var det så här att den här kemiexperten, han fick ingen jävla Serafimråd. Nej. De var ju frikända från Nürnberg-rättegångarna i samband med någon jävla... Ja, vad var det för någonting? Det var någon utpressningshärva med någon bolag och sådär. Mm. De blev aldrig ens åtalade de här. Den ena flög man bara över till USA och den andra fick faktiskt stanna kvar på hemmaplan. För han kunde vara den som kunde ha ordning på befolkningen. Mm. Och hans brorsa där då. Mm. Han fick ju Nobels fredspris. Var inte det konstigt? Nej, eftersom det hade sett lite lustigt ut med Serafimer, precis som du sa. Så fick det bli Nobels. Och han fick ett barnbarn här, en av de här. Så. Fick han? Ja, det var Shinzo Abe där, Ebonomics. Ebonomics, ja. Nej, det verkar ju som det där är på något vis hopklibbat. Alltså. Det verkar ju ha känt varandra några stycken i alla fall. Mm. Det verkar absolut vara hopklibbat, ja, vad ska man säga, genom historien. Ja. Och Zelensky, det är ju lite lacho. Ja, så alltså jag tycker Zelensky, han är bra alltså, han är rolig. Ja, han är lite over the top. Ja, han är hyfsat jävla over the top, det får man säga. Det kan man säga, det kan man säga. Men... Liksom inte så mycket att diskutera om, det där tycker inte alla är så roligt längre helt enkelt. Nej. Och ja, det handlar om ekonomi till delar i alla fall. Och det handlar ju om det valutafinansiella systemet som är skuldmättare. De måste försöka dölja det här bakom antingen covid-19 eller ett krig eller... Ja, nu har de ingen politiskt trovärdig setup för det här kvar. Nej. Och det är lika skuldmättat i alla fall. Ja, det är mer skuldmättat. Det blir mer skuldmättat varje dag. Så. Men visst, ja. Jo, det kan man ju säga till. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Och ja, kriget kan ställa Sverige inför ett ödesval alltså. Mm. Och antingen måste vi väl gå med fullt ut i det här EU-spektaklet inklusive en valutaunion. Mm. Eller så får vi helt enkelt finna oss att vara ett eget land som tar ansvar för våra egna beteenden. Ja, alltså nu är det så långt tryckt liksom, så nu går det inte att stå i mitten och låtsas vara neutral längre. Nej. Man kan faktiskt välja antingen det ena eller det andra. Och det roliga är ju liksom också att, ja, det är ju en situation där damned if you do, damned if you don't. Mm. Tänk så det har blivit. Ja, och det är ju lite trevligt.
Det stör inte mig. Det kan jag säga. Nej, jag gör det inte. Nej. Det är, som sagt, det är lika bra att gå med i NATO, tror jag. Absolut, ja, för helvete. Helst igår. Ja, precis. Absolut. Jaha, hur går det i USA? Med vad? Ja, med allting. Vad händer? Vad gör underlivsporslin? Vad gör Kamala Harris? Vad gör... Vad gör de? De gör mer av det de måste göra för att folk ska fatta. Så kan man ju säga. Så kan man säga. Så kan man säga. Men jag vet inte liksom. Men nu har Newt Gingrich en gammal talman. Han var talman. Ja, talman. Jävla bra gubbe. Jag gillar han liksom. Så. Och han säger ju rätt upp och ner. Nu bara att Kamala Harris kan ju vara den mest ointelligenta människan som någonsin har blivit vicepresident i USA. Ja, Harris Truman var ju faktiskt också vicepresident en gång i tiden, så du säger ju lite grann. Så. Harry och Harris. Ja. Nej, jag vet, alltså det finns inte mycket att säga om det. Det är så jävla dumt. Så. Ja. Facebook hamnar inför rätta av Rohingya-folket. Mm. De här i Myanmar, va? Men det verkar ligga i tiden där med valet också dessutom. De har ju valmaskiner där också. Dominion-maskiner. Och militären var ju inte helt nöjd med valet då, uppenbarligen. Nej, sen så var det ju det här med Dominion-maskiner just idag, tror jag. Det dök upp något till någon, eller någon, i något bevissammanhang där som visar att Dominion hade manipulerat både det ena och det andra. Ja, det har jag missat. Ja, jag tror det var Gateway Pundit som hade det. Och de här Rohingya-gängen då, de börjar ju snacka om brott mot mänskliga rättigheter och så vidare. Och så har stämt då Facebook, för de har låtit folk kolla på och tracka dem och sådär. Det verkar som det kommer tillbaka liksom och slår tillbaka med samma mynt på något vis. Ja, i alla fall det. Ja, det vet jag inte fan alltså. Det verkar inte så bra för dem. Inte så där jättebra. Det verkar snudd på misslyckat. Ja, fördelas. Det är så, men ja, man kan väl säga så också. Det var nog ganska så planerat att vi skulle hamna här, helt enkelt. Mm. Så är det. Ja. Men, Ja, och det kan ha varit planerat, kan det vara. Alltså. Mm. Mm. Och det här med folkrättsbrott, det verkar kunna ha bäring på en del annat. Mm. I svenska sammanhang. Ja, absolut. Det här med att dela ut... Ja, muter till IS. Det kan ju inte vara sådär jättebra. Nej, verksamheten i Sudan, det med Lundin. Men Lundin kanske inte heller är sådär jävla lyckad. Nej, det är konstigt alltså. Lite oklart. Eller inte. Vad dagens ord? Jaha, klar riksdagsmajoritet positiv till central pensionsportal. Och det där måste man väl säga liksom... ändå är lite out of date, helt enkelt. Ja, alltså. Har man inte fattat vad som kommer hända med pensionssystemet än, då vet det fan. Alltså. Nej, då vet det fan liksom. Då, ja. Då, har man sovit så jävla gott, då kan man fortsätta att sova alltså. Mm. Det kommer som en överraskning. Pensionssystemet är inte det sista som ryker om så. Nej, det kan man faktiskt lugnt konstatera. Mm. Ja, faktiskt. Jaha. Telia emitterar en grön hybridobligation om 500 miljoner euro, dagens juridik. Lite finansiell ingenjörskonst, ja. Ja, jag vet inte. Men den är lite rolig, den här artikeln, för här står som jag aldrig har sett det stå förut alltså. Rubriken på ett stycke, räntebärande skuld. Och så står det, obligationen har en löptid på bla bla bla, siffror och bla bla. Så står det så här också. Obligationen kommer att redovisas som räntebärande skuld och kommer att vara efterställd Telias övriga räntebärande skulder. Ja. Och jag har aldrig hört, jag har aldrig sett det. Jag tycker du skulle säga räntebelastad skuld. Ja, det hade varit lite, men fan. Du hade kanske menat, då hade det blivit kanske lite väl uppenbart. Kanske kan vara så. Ja. Men alltså, det är första gången jag överhuvudtaget ser liksom det där uttryckas i svensk media överhuvudtaget. Jag undrar varför de har gjort det då? Man kan ha läst på en blogg eller något. Jag vet inte, kan jag lyssna på mys? Nej, det tror jag inte. Det verkar populärt. Jag tror inte mysen finns på deras internet. Jaha, Wallenberg spår ett potentiellt mardrömsscenario för ekonomin. Tänk att han gör det. Ja, han menar nog sin ekonomi främst då. Eller, han kanske skiter i det går för hans egen ekonomi
och så tittar han på det helheten främst. Ja, det tror jag. Jo, men jag tror det. Ja, det tror jag också. Jag tror aldrig han har sett ekonomi på något annat sätt. Nej. Överhuvudtaget någon gång. Ja. Ja, det här med våra pass också som har Arsenalsgatan på staket mot Kungsträdgården. Det är ju lite intressant, lite så här småkuriosa så här i tider som dessa. Det tycker jag. Ja, faktiskt. Man undrar liksom var idén kommer. Vem var det som, vem fan designade det där liksom? Vem kommer på att det ska vi ha på omslaget på passet? Det måste ju vara någon. Nej, jag vet inte. Nej, det är verkligen jag vet inte. Faktiskt. Och det här Evergrande-bolaget, det är ju liksom, det verkar inte gå så bra alls. Det verkar ju kunna ge saftiga återverkningar på finansmarknaden helt enkelt. Ja, så har jag förstått att det ser ut att vara, ja. Så vi får se, nu ställer de in publiceringen av sina resultat för 2021. De tänker inte tala om hur det gick. Nej. Det är för jävla bra egentligen. Faktiskt. Ja, alltså. Och på ett dåligt sätt, va? Ja, men jag vet fan vad man ska säga. Jag tycker det är marknadsgyckel. Går det dåligt så behöver jag ha talat om något bara så är det bra. Sen. Ja. Vi lär höra mer om det. Ja, alltså. Nu är det lite komik. Mm. Big time, alltså. Och det gör ju också lite grann så fan nu när man sitter och kommenterar så här. Alltså, en tappar lite stinget, ända sältan så där. Vi vill inte vara för jävla elak mot dem, för nu verkar de direkt efterblivna alltså, man ska vara snäll mot handikappade. Ja, Aftonbladet är ju naturligtvis ett paradexempel på just den situationen. De kan dem alltså. Och ja, vad ska vi säga, oppositionsledaren Navalny får ytterligare 9 års fängelse, Putin är rädd för sanningen. Nej, alltså, jag vet inte, Wolfgang och de kanske bara borde sitta på kontoret och äta snorkråkor och ge fan i det här nu, alltså. Det hade varit bättre för dem. Ja, alltså, det här är ju deprimerande rent utsagt. Ja, det är faktiskt, men ja. Ja, jag vet inte, vad ont har han gjort, vad har han gjort för någonting? Ja, jag vill inte veta vad han har gjort. Nej. Alltså, det är flera av de här som gör grejer nu som man, ja, jag vill inte veta vad de har gjort. EU säger i alla fall att den här domen är politiskt motiverad och ingenting annat. Och USA fördömer domstolens skamliga dom. Mm. Right. Som det senaste av försöken att tysta Navalny och andra oppositionella och oberoende röster. Mm. Säger talspersonen för utrikesdepartementet Ned Price. Ja. Och med dem i ryggen så är det inget undra på då att Sverige bara går rätt ut och kräver att han omedelbart släpps fri. Ja. Det var... Yes, det satte vi ner i foten. Ja, jag undrar varför man... Ja, som sagt. Mm. Jaha, och en betydande del av alla vapen som skickar is av exempelvis Sverige då hamnar då i händerna på banditer, nazister, terrorister och kriminella, säger den ryska ambassadören i USA, Anatoli Antonov. Mm. Och så är det ju. Ja, men så är det ju. Ja, men absolut. Ja. Det är väl inte mycket att säga om det. Nej, så är det ju. Jaha, och man har då i Aftonbladet konstaterat att våra miljardärer är faktiskt inte särskilt mycket bättre än ryska oligarker. Va? Det är klart de är. Våra miljardärer är fan filantroper, stora humanistiska giganter alltså. Det är ju bara att se nu när de bara öser in miljarder till Ukraina liksom. Ja. Det är kort sagt. Jag menar, gör oligarkerna det? Nej, precis. Inte. Alltså... Svenska miljardärer, mycket bättre än ryska oligarker. Lätt. Ja. Mm-mm. Det var inte svårt. Jaha, sin invasionen av Ryssland, då hör jag på säga, men invasionen av Ukraina i alla fall då. Mm. Om man ska kalla det för det. Men har mängder av västerländska bolag dragit sig ur Ryssland, däribland svenska möbeljätten IKEA. Ryska politiker har hotat med förstatliga bolagen som lämnar. Den senaste tiden har också ett annat fenomen dykt upp i form av snarlika kopior av företagen. Ja. Vad lustigt. Ja, faktiskt. Verkar inte immaterialrätt vara en sån här rätt klen grej när... När det kommer till kritan. När det kommer till kritan liksom. Ja, det kallar man så här. Nu är det inte läge liksom. Sen jag kopierar vårt det här. Han kan inte hemma ge. Okej.
här har vi en artilleripjäs, har sett en sån? Akkompanjerad av en flygbataljon. Now we're talking. Ja. Ja. Nej, jag vet inte fan. Jo, det vet du. Expropriering, det är... Jag tycker det är jättekonstigt alltså. Snarlika kopior av företagen. Det verkar ha drabbat IKEA. Rapporterar Göteborgs. Jag tyckte det var konstigt egentligen att det blev så. Ja, det var det. Tänk om det dykt upp ett Ericsson också. Jo, det och sen blir hela... Sen är de, sitter ju lite illa till dem med avseende på svenskt beteende här. Det kan ju bli exproprierat då. Det skulle det kunna bli. Faktiskt. Och så har man redan ett sånt företag nu. Bara så där, så står där och väntar. Mm. Det verkar konstigt. Jätteskumt. Men, ja, jag vet inte. Ja, jag får inte ihop det. Men allvarligt talat, det var väl lite du var inne på. Allvarligt? Ja, precis. Man måste låtsas i alla fall. Man måste låta som jag pratar allvarligt. Inte bara sitter och drygar som vanligt. Jag tycker att det här... Jag tar på mig gravallvars ansiktet. Ja, jag tar på mig drygkostymen också. Ja. Rätta till glas. Ja, men i alla fall då. De här bolagen och det här i materialrätten. Och när det kommer mellan skål och vägg här nu. Alltså, då känns ju som att de här patenten som man stilar med på Ericsson. Om alla bara skiter i det. Mm. Men jag har sagt det, för vad ska de här... Om alla bara skiter internet det, ja. Att göra? Och borde inte det här internet vara kontrollerat från någon form av internationellt samfund? Det kan man ju faktiskt i den tycka. Meningen. Mm. Hur kommer det sig att det inte är det? För att enskilda intressen har tyckt att det inte ska ha det kanske? Det är ju, väl så. Ja. För de har ju förmodligen ganska stora nyttotagare av systemet i sin nuvarande form och omfattning. Förmodligen ju bara... Det ser ju så ut. Ja, alltså. Ja, men lite så i alla fall. Ja. Faktiskt. Men att man ska behöva sitta och... Ja, det är ju som det. Det ja, lockdowns kan bli vardag även i Sverige. Och här är ett gäng jurister då. Jävla råttpipande. Som börjar pipa och gnissla med sina jävla gnagartänder alltså. Det är så dags nu. Ja, det är just det alltså. Och det här har de aldrig upptäckt tidigare alltså. Nej, de kanske har upptäckt att den djupa staten existerar, så har de inte upptäckt det. Det tror inte jag heller. Och har de inte upptäckt det, kanske de skulle vara lite klädsamma och hålla käften istället. Det hade varit, det hade ju sett mycket bättre ut. Ja, absolut. Så är det. Eller menar de att de försöker rädda det som räddas kan åt Investor kanske? Det är möjligt att de är så hjärndöda. Det är inte jag utesluten, absolut inte. Ja, de kanske läste ekonomi på Handels. Det kanske de gjorde. Det är ju något så in i helvete dumt det här så det liknar ingenting. Alltså. Sådär. Ja. Ja. Extraordinära smittskyddsåtgärder. Okej. Ja, men lycka till att få igång det där då. Alltså. Jaha, Ukraina... Kriget är ett brott och en humanitär katastrof som kan leda rakt in i en inflationschock, varnar storbanken SEBs ordförande Marcus Wallenberg. Han har inte gett upp hoppet men befarar att vi även är på väg in i en ny typ av världsekonomi präglad av motsättningar och betydligt mindre handel och samarbete. Det går lite sketnödigt där för globalisterna då, skulle man kunna säga. Ja, alltså hans... Eller menar han att det är resten av landet och globalisterna har lika? Eller hur fan menar Karin egentligen? Han menar att centralbankerna måste reagera nu. Ja, vad ska de göra då? Det är en bra fråga faktiskt. Han kanske inte riktigt förstår att centralbankerna... Nej, men precis. Han hade ju en jävla liksom anfader där som reformerar det jävla banksystemet i allmänhet och speciellt och införandet av BIS och såna grejer låg han bakom. Och sen dessutom var han med att reformera det tyska banksystemet också. Så var det. Och det var ju en nödvändig del för världsekonomin skulle återhämtas märkligt då. Mm. Och det gjorde han ju, på sätt och vis. Ja, kan man kanske säga. Ända hit. Och så har vi parallellt med det då, att... Ja, EU rör sig i riktning mot att bli en finanspolitisk union. Alltså vägen dit går via hantering av olika typer av kriser. Ja, blickar man tillräckligt långt fram är det inte orimligt att Sverige kommer att ställa sig inför valet att antingen dela både penning och finanspolitik och med resten av EU då. Mm. Eller då lämna unionen. Jag undrar vilka det är de försöker driva opinion för här alltså. Ja, det kan man fråga så här. Men det spelar ingen roll vad de driver och EU kommer att... Ja, men så är det.
Och så har vi då den här jävla getostliran alltså. Goat cheese heter det på engelska. Ja, visst. På göteborgska är det. Ja, det är med, ja, det heter så också. Det faktiskt. Lilla London. Bert Sundström i alla fall tillbaka i Moskva. Vår man i Moskva alltså för Sveriges del. Och SVTs vidkommande då. Situationen är spänd för Bert. Och jag menar inte vad han spänd. Ja, det kan man ju tänka att han har väl god spänd skärt. Ja, han har ju liksom han har ett godståg uppbackad i VA-gången alltså. Ja, men, ja. Han sitter lite halvskrynkligt till, inte dock kanterna på VA-gången där, alltså, de är nog uthöjda. Jag kan naturligtvis missta mig, men jag är hyfsat övertygad om att han hade varit sketglad om han slapp åka tillbaka till Moskva nu. Faktiskt. Ja, men det hade ju passat sig ganska bra om han hade sluppit det, tror jag, i hans mening. I hans mening, ja, absolut. Ja, jag tror inte han... Själv är jag fan lite smånöjd att han är... Jag tycker det är lite roligt också. Ja, det ska bli skoj att se han här nu. Hur han ska vrida till det här. Ja, nu kommer han få krabbla över krossat glas helt enkelt. Ja, ja, lite grann. Har han ryggråd så kan han resa sig upp så slipper han skära sig så mycket. Men jag är inte helt säker på. Det tror jag inte på faktiskt. Han är nog en av de där som har gjort massa saker som man inte vill veta. Aftonbladet redovisar för att nya uppgifter om Putins förluster är nu på kritisk nivå alltså. Och står det i Aftonbladet så är det sant. Och är det någonting som ryssarna inte klarar av så är det ju kyla då. Och är det något som ryssarna gör när de har kört fast och är desperata så är det att ursinningslöst och besinningslöst beskjuta hela städer i en frustration alltså. De blir känslosyna och bara brakar loss med puffrarna liksom. Ja visst alltså. Ja, jävla, som det är ju som det där. Ja, men det är därför de kommer med de här uttalarna som att den här... Jag vet inte vilken vem det var egentligen, men det var en svensk militär affär. Nej, det var Anders Björk som förresten var det. För detta försvarsministern som sa det. Att ja, man kunde, ja, man kunde ju liksom inte lita på det här. Det kunde ju vara som en nyckfullt infall bara. Så rätt vad det var så bara... Ja, det var ju, han menar ju... Skicka iväg en liksom, missil och en missil dit också. Ja, visst, och lite dit och alla möjliga ställen. Ja, och han menar ju specifikt då Putin också, kommer ihåg. Liksom, vakna Putin på fel humör så kunde han dra iväg ett taktiskt kärnvapen. Liksom. Kärnvapen, bara för liksom, han kände för det. Det var inte macho. Ja, precis alltså. Men, a party pooper liksom. Ja, visst. Trillar ner där. Jaha. Ja, det är ju konstigt. Alltså, är det något som verkligen kännetecknar ryssar så är det brist på moral och sammanhållning. Taktisk okunskap, undermåligt underhåll och utrustning samt logiskt hållbara lösningar på grund av bristande erfarenhet. Ja, vi är ju rätt värdelös i största allmänhet och militärt i synnerhet alltså. Mm. Men framförallt så kan vi nog snabbt fastställa den stora orsaken bakom ryssarnas totala genomklappning och hamnat sådär runt om fienden på det dumma sättet nu alltså. Så de bara börjar gräva ner sig istället sådär. Ja, det är ju fan jävla sopigt gjort alltså. Ja, absolut. Ja, det är jävligt dumt. Men på tal om sopigt. Det finns en passage här i texten i artikeln som är, det där är riktigt, riktigt sopigt. Och det står så här. Ukraina har hävdat att fler än 14 000 ryska soldater har dött hittills i kriget. Pentagon går inte riktigt lika långt vad gäller dödsfall, men uppskattar att fler än 10% av invasionsstyrkan på över 150 000 soldater nu är borta genom att de dött eller skadats. När fem myror blir färre än fyra elefanter... Då är vi i svensk media. Ja. Men där kan det tas lite... Ja, semester i fikarummet och käka snorkråkor och så. Ja, det är men, också bra liksom. Absolut. Det här vet jag inte. Alltså, det här är ju fan lite skomik alltså. Ja, det är intellektuellt förnedrande att läsa. Ja, alltså, precis alltså. Men framförallt kan vi nog snabbt fastställa att den stora orsaken bakom ryssarnas totala genomklappning, deras kopiöst stora misslyckande, alltså vilka jävla skrivningar alltså, det är helt otroligt. Till följande... Arla tog bort kefir ur sortimentet. Det satt det. Ja, nu är det här inte kanske skrivet i Aftonbladet. Men ändå. Nej, det är ingressen till de ryska förlusterna tros ha nått en kritisk nivå enligt Pentagon. Men vad de tror mycket. Ja, döda och skadade ska nu vara så många att vissa förband kan vara nära och falla samman. Nu, ja, nergrävda alltså. Ja, de gräver ner sig själva då för att... De ska ändå dö. De rullade ut där, blev liksom
omringade fienden och sen stannar de där liksom. Och då säger man från svenska media, nu är det tvärstopp på det här. Ja, men det är ju en lustig taktik, alltså omringa fienden och sen stanna och behålla de inringade. Ja, men det pågår förhandlingar. Det verkar ju jävligt konstigt. Mycket, mycket märkligt. Ja, för alla svenska. Och det är också lite märkligt det att det faktiskt är för alla svenska journalister. Man tycker att någon borde kanske möjligen lite grann så liksom ändå kunna komma med någonting. Det är ju inte ett livstecken på kritiskt tänkande här alltså. Det är absolut noll. Ja, det är nog helt jävla mockigt. Ja. Är det idéerna? Ja. Och så det är försvarskällorna i USA och Ukraina som gör gällande alla de här geniala grejerna alltså. Va? Ja. Och sen det är också konstigt, hur kommer så att all information från Ryssland, propaganda och all annan information, det är något annat? Ja. Ukraina gör allt för att elda på det egna folkets motstånd och höja moralen genom att ropa ut sina framgångar. Men men eftersom vi är neutrala och regeringen och medierna i Sverige faktiskt är helt indifferenta till de här parterna på det viset. Så då är det klart att det... Alltså det ser man bara på en sån enkel sak som all media från Ryssland är statskontrollerad. Och ingen media från västländerna är statskontrollerad. Nej, men det kan ju stämma. För de är privatkontrollerade och staten är också privatkontrollerad. Så det är ju för sig. Det är tekniskt korrekt. Så visst, okej. Alltså. Ja, under tisdagen kom uppgifter om att Ryssland använt vakuumbomber, så kallade solskensbomber, mot den belägrade staden, helvetesstaden. Mariupol. Det vräker ut invektiv och förstärkningsskrivningar och grejer. Och det är ju liksom... Och det behöver man ju verkligen när man har rätt i sak. Det är då man verkligen behöver ta till alla de här extra välbeskrivande orden. Ja, amerikanska försvarskällor uppger att Ryssland har problem med hela försörjningskedjan för att hålla styrkorna igång. Alltså de hade inte räknat på det här med underhållstjänsten. Alltså. Nej, tydligen inte. De missade den detaljen. De tänklade, det gick ju bra under andra världskriget. De liksom överraskade och de fixade ju det ändå. Så. Man ska också ha tvingats evakuera antal soldater som råkat ut för köldskador i den bistra kylan. Det har nått en kritisk nivå det här. Och enligt Pentagon är ett 10-procentigt manfall något av en kritisk nivå inom ett förband när man riskerar att slås ut. Alltså. Jaha, det är så alltså. Ja, då vet vi det. Ja, vad ska man säga? Då har man nått så pass stora förluster att man inte längre klarar av att utföra vissa uppdrag och arbetsområden, skriver New York Times då. Givet nu att resonemanget håller streck på verkligheten, så kan man säga att det har förmodligen inte de ryska militären en aning om. Ja, men så. Ja. Det är inte sånt som de har tränat på och övat inför. Liksom. Nej, det har nog varit mer genusinriktat och sånt, mycket sånt. Ja. Logistikproblem uppges också innebära en stor påfrestning för de ryska styrkorna. De kan kriga hela 3 dygn här, då, påstår man. Den ukrainska militärledningen har uppgett att Ryssland endast har bränsle, mat och ammunition kvar för 3 dagars strider om de inte kan fixa logistikkedjan och få in förnödenheter i sina trupper. Nej, det kan man knappast. Nej, jag tror inte heller det. Liksom. Jag tror att, för det var nog inte planlagt att det skulle bli, se ut som det blev någon slags kniptångsmanöver här. Och det tror jag inte. Nej. Absolut inte. Nej. Så då kan det ju stämma. Och sen att de börjar gräva ner sig också, verkar inte det liksom dumt? Om man ändå ska fly hals över huvud. Ja, jo. Ska man ändå fly hals över huvud så verkar det lite... överdrivet att gräva ner. Jag tycker det verkar jättekonstigt. Alltså. Men som sagt, de verkar inte vara några militärstrategiska genier ryssarna, utan nej. Det går dåligt för dem, så vi får som vanligt skicka med vapen till Ukraina. Ja, under måndagen publicerade statskontrollerade ryska tidningen Komsomolskaja Pravda uppgifter som sades komma ifrån försvarsdepartementet om att 9861 ryska soldater dött under invasionen och 16 153 skadats. Det värsta sedan andra världskriget. Jaha. Och den drogs tillbaka så efter man utsatts för en hackerattack. Okej. Okay.
Ja, jag vet inte. Ja. Det är ju som... De här artiklarna är ju rätt långa också. Det verkar vara liksom som att man försöker... De blir ju det när de måste använda så jävla många förstärkningsord. Ja, men lite så va? Så är det ju. Ja. Men även det... Dmitri Peskov i alla fall, som får anses vara en rätt framträdande talsperson i de här sammanhangen. Han sa någonting i stil med att... eller följande sa han så här till journalister i Moskva om ryska förluster under tisdagen enligt ryska nyhetsbyrån TASS. Vi har ingen information om det och har inte rätt att offentliggöra sådana uppgifter så länge den militära operationen pågår. Det låter ju faktiskt som det kan vara så. Ja, men lite grann, det kan man ju säga faktiskt. Mm. Att det, har man inte fattat mer än att man inser att så måste det vara. Det kan inte vara på något annat sätt. Mm. Då, då blir det ju någon part i det här ljuger då naturligtvis. Så det är ju Vladimir Putin då som ljuger. Ja, det är klart det är Vladimir. Mm. Han har nog aldrig sagt ett sant ord. Nej, det tror faktiskt inte. I och för sig så ju Maggot då att han är jävligt kunnig på sakfrågor och sånt oftast tydligen sådär då. Ja. Men ljuger jag? Ja. Någonstans. Mm. Jaha. Eriksson hade krismöte om de misstänkta terrormuterna. Hela Eriksson, det är ett jävla stort krismöte. Nu bara har varit sedan i november 2019. Om inte tidigare ändå. Ja. Faktiskt. Ja, jag vet inte. Konstigt. Udda. Ja. Jaha, labb med radioaktivt avfall i Tjernobyl verkar vara förstört, säger man. Ja, nu hävdar de alltså... sprängt i luften eller? Ja, de hävdar alltså att det fanns ett laboratorium i Tjernobyl som hanterade mycket radioaktivt material. Mm. Och då tyckte ryssarna att det var lämpligt att bomba. Bomba det där då? Mm. Och det är klart, de är ju inte kloka. Mm. De hade väl något speciallaboratorium där också, avancerat tydligen. Mm. Tydligen. Mm. Ja, jag kommer inte ihåg vad det var de kallade i Aftonbladet, men det var ett komplext med en rejäl analytisk förmåga eller något sånt där. Liksom. Jo, det var helt smakande. Ja, och Tengil och hans jävla jobb. Ja, han har tydligen fått ett jobb som inte finns. Men alltså, kolla här nu. Alltså, på WHO råder det förvirring. Och kring Anders Tegnells nya jobb. Ja, men alltså, det är bara att vända på det. Så, men... Bara för att Sverige säger att det är så. Mm. Så varför bryr de sig ens? Det är en bra fråga. Ja. Varför säger de bara att, vadå? Varför råder det förvirring för? Ja, just. Det ska inte vara någon förvirring. Det är väl de som bestämmer, antar jag. Vadå? Man kan tycka det. Om då Sydsudan skulle säga så här, nej men vi vill ha både FNs ordförande och vice ordförande. Vi vill tillsätta dem alltså, så nu gör vi det liksom. Vi har en gubbe här, han ska jobba där. Men vad är det för jävla skit liksom? Vadå WHO? Förvirring? Ja, nej, det är så. Jaha, det tycker jag är konstigt det här. Alltså. Skumt. Ja, det är bra. Det är skumt. Jaha, och... Queen Elizabeth den andra då. Mm. Jamaica vill avsätta drottningen... Elisabeth som statschef alltså. Mm. Och påbörja processen så fort William och hertiginna Catherine avslutat sin Karibien-turné, skriver Daily Mail då. Och ja, det verkar ju vara som det krymper det där jävla imperiet alltså. Faktiskt, det verkar tappa territorium helt enkelt. Ja. Och nu hittar jag faktiskt hur de beskrev det här i Aftonbladet. Hur de beskrev den här Tjernobyl-läget. Ett unikt komplex med kraftfull analytisk förmåga. Det står alltså i Aftonbladet då. Det fanns ju sånt där. Och det bombade. Det bombade det sen alltså. För det var fullt med radioaktivitet. Så de tänkte, det är en liten schysst bomb där. Så. Man blir ju lite matt alltså. Man blir bra jävla matt. Det känns lättare att hålla föreläsningar i det här trötta klimatet. Liksom. Ja, visst. Absolut. Vi gör det faktiskt. Det är mycket mer energi. Och det är rätt bra liksom... Och bara pyssla med bakgrunderna för det här och gå i... Nej, man blir fan bara deprimerad. Alltså, det som sa innan, det går ju liksom inte ens att vara ironisk eller satirisk. Liksom. Det känns som lyteskomik. Det känns som man mobbar liksom människor med lyten helt enkelt. Va? Det, ja, det intellektuella lyten dessutom. Ja, helt klart. Som sagt, ryska styrkor plundrar labb i Tjernobyl. Mm.
Ja, jag undrar vad som finns där. Jag tror det var som vi sa här förra lördagen. Någonting som snurrar. Var det förra lördagen? Nej, var lördagen innan. Eller ja, var det? Jo, förra. Nej, förra lördagen måste det ha varit. Inte nu lördag som var. Nej, lördagen innan måste det vara. Så snart 2 veckor sedan, vad fan. Ja, och vi sa till någon människa där som hörde bort inom den svängen som plägar sälja utrustning som man har för att framställa, ja, kärnkraft helt enkelt. Och han hade i alla fall inte sålt någon sån utrustning till den här sarkofagen, sa han. Men han hade sålt andra grejer som snurrar. Så det tror vi på. Ja, ja. Man kunde gott och väl tänka sig att det nog faktiskt fanns någonting där som, ja, som inte så många visste om. Men som centrifuger som man kan kunna ha plutonium att göra. Det är varför tror vi det då? Därför att naturligtvis ska det bli någon fart på den här skiten, så måste de onda gubbarna då, nu för tiden är det då religiösa terrorister för det mesta. Ja. Men då måste de ha sånt och skicka av lite grann. Mm. Då ska få lite effekt. Va? Men annars går det inte. Ja. Ja. Jaha, och det är många som håller på med det där New World Order och det här vanliga skiten. Men det där är ju lite halvberst också. Det är det. Ja, men fan har greppat det här nu tycker man. Men med det sagt så är det ju faktiskt så här nu också att den gamla världsordningen håller på att bryta ihop. Så ja, det men kommer så, att komma en ny. Ja, men så är det också. Så det blir en new world order. Alltså, men det, så är det. Sen måste man ju förstå mekaniken och de mekanismer som påverkar utvecklingsförloppen i det här. Det är ju det som är skillnaden. Man kan inte bara sitta och lalla liksom att det är rymdödlorna mot AIK och AIK mot blågult eller vad det är för någonting. Ja. Det är ju rätt i sak också. Det kommer en ny världsordning. Ingen snack på den saken. Men det blir inte globalisternas världsordning. Nej, det blir inte. Det är helt jävla säkert. En annan sån här gammal grej som jag i alla fall har dragit på lite grann. Sådär, det är det här med ICA-handlarnas förening. Det var ett jävla gäng alltså. Och jag hade någon sån släkting som var inblandad i skapandet av det där. Ja, jag förstått. Och ja, han var glasskung sen, förutom också då. Där. Och nu är det liksom razzia mot det här. Nu är det razzia mot dem, ja. Och det blir misstänkt för grovt insiderbrott. Jag kan inte tänka mig att det här med kartellbildningar och såna här grejer, det kan inte gå klart hur länge som helst. Nej, naturligtvis inte. Det kommer att ge sig. Det var ju lustigt. Ja, men det var lite tack för kaffet i den på den, så måste jag säga. Jo, alltså ICA har du varit på ett tag, som sagt, var strukturen där. Ja. Jaha. Globalt pandemifördrag kan bli verklighet i 2024. Och säkert. Ja. Det är allt man kan säga om det. Ja. Och antagligen blir det så. Ja. Ja, men alltså, och det är ju det här. Det är ju alternativmedier som håller på med sån här skit liksom. Ja, visst. Det är ju fan, alltså många gånger är det fan alternativmedia som står för skräckporren nu liksom. Ja. Oh, nu kommer svabben. Oh, the great reset. Oh. Ja. Fuck off. Ja, men det är ju lite sådär halvtragiskt. Ja, alltså man orkar liksom, det där är ju tröttsamt alltså. Fruktansvärt tröttsamt. Och då får man lust att vara spydig helt enkelt. Man har svårt att låta bli att vara spydig. Lust och lust, det kommer fan på automatik liksom. Ja, eftersom det är oartigt och skallat folk. Ja, det skulle se dumt ut. Ja. Sådär. Ja, Bill Browder i farten igen. Och ja. Jag vet inte alltså. Bill Browder är rasar mot Ikeas dubbelmoral. Och ja, det är för jävligt. Och ja, det var lite rolig idag, men, tycker jag. Ja, och det är samma veva, samma dag som Ikea då som lämnar där och sen kommer kopiorna dyker upp. Sen kommer bus Ikea liksom. Bus Ikea ja, dyker upp. Och de som har tagit patent på bokhyllan Billy och allting liksom. Ja. Ja, de ska ha ett par spänn för att någon slår upp 2 plankor liksom. Ja, visst, för det har ingen människa allra helst om det inte är från deras skövlade urskogar dessutom. Nej, men vi säger väl så att ta och lägg ner den där jävla skiten på en gång, skulle jag säga. Ja, det hade ju varit trevligt, men så kommer det inte fungera. Det är ju en process och det måste liksom så här, men jo, visst, jo, absolut, men ändå, lägg ner. Det är bara jävla idioti och dynga. Ja. Vad fan liknade det? Ja, men nu har man ju alltså någon sån här, ja, vad ska man säga, svenska möbeljätten Ikeas ägare Inka fortfarande har 14 köpcentrum öppna i Ryssland. Mm. Och de tänkte de inte slå igen. Nej, det verkar inte så. Busigt.
Ja, men då kunde ju annars då liksom de slå igenom där så. Ja, och sen kanske det blir konfiskerat så öppnar de det igen bara. Så skulle det kunna bli. Ja, så skulle det kunna bli. För jag menar, det är ju inte så att ja, lokaler och grejer och sånt, det försvinner ju inte liksom bara. Nej. Så där för, nej, och det bygger någonstans på marknaden. Jag har hört att ekonomin går dit efterfrågan går. Så plägar det vara. Ja, eller hur? Ja, faktiskt. Det kan vara så. Mm. Ja, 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 ja. IKEA omnämns idag som the good guys på listan hos Yale School of Management. Jo. Efter sitt eget utspel att man pausat i Ryssland och även Belarus. Men det är som framgår en sanning med modifikation. AFV har utan framgång sökt IKEA-ägaren Inka för en kommentar. Det är en enda IKEA har sagt är att företaget följer utvecklingen och hoppas att konflikten i Ukraina snart tar slut. Och det gör jag med. Ja, men det gör jag också sådär. Mm. Och jag hoppas att det tar med sig. Och jag följer den också faktiskt. Ja, mm. Ja, men så det var ju inte så dåligt då. Mm. Ja. Så, ja, vad ska vi säga? Och det här kommer upp då... Bill Browder kommer få höra mer. Och varför håller vi på och tjattrar om det här skiten med de här japanerna och sånt där? Och som sagt, kejsarna fick ju serafimerordnare. Alltså, det var någon jävel som hade hållhakar där. Ja, men alltså det är ju japansk kejsare. Och nu skriver man i Global Times då. Nu alltså. Nu idag alltså, eller igår. Att USA benådade japanska krigsförbrytare i utbyte mot Unit 731 och kemiska vapen. Hur trovärdig är dess förtydligande om Ukraina-labben egentligen? Det fanns ett nätverk av dussintals laboratorium i Ukraina där det militära biologiska program genomfördes under ledning och med finansiellt stöd från Pentagon inklusive experiment med coronavirusstammar, mjältbrand, kolera och afrikansk svinpest och andra dödliga sjukdomar, sa Putin under sitt tal häromdagen. Det är det senaste exemplet som väckt global oro över USAs biolab över hela världen. Och som sagt, när det gäller Kina så var ju faktiskt Kina var det land alltså som utsattes för de här jävla dumheterna då. Och de här dårarna som höll på med det där blev alltså aldrig straffade i Nürnberg. Nej. Så det där ligger liksom kvar. Det där är inte, det är inte gjort det är inte någon bokslut på det där. Alltså. Ja. Och det är alltså det. Ja, det är ju kul att se att det börjar komma i mainstream-media. Men i media här så. Men det där är skrivet om på din blogg. Ja. Sen tidigare. Sen, ja. Faktiskt. Sen de uppför... Man kan säga att den som har läst din blogg så kommer, för den kommer inte det här som en överraskning direkt. Nej, det gör inte det. Borde inte göra det i alla fall. Mm. Ja, som sagt, samarbetena hölls topphemliga här på grund av att man ja, från 49 hade CIA en enhet inne i Fort Detrick som kallades Camp Detrick på den tiden som undersökte och utvecklade biologiska vapen för användning i hemliga operationer. Och det här är ju liksom, de här grejerna är ju kända nu. Ja. Och om de håller på med det där, hur ska man lita på att de är för de hedliga CIA då? Liksom, de är ju inte det ljuset från verkligheten. Nej, säger att... CIA ser vi ju vad det är liksom alltså. Ja, men sådär ja. Alltså. Ja, men det vet ju till och med svenskan faktiskt. Inte ens svenskan tycker sig. De vet att CIA är inte så jättest. Rena skit. Ja, precis. Det råder allt konsensus om det. Ja, så är det bara. Så det är lite... Men det här sitter ihop och det bör ni känna till nu. Varför det här också måste ta den utveckling som det gör. Därför man måste få ett bokslut på all den här skiten från andra världskriget och upptakterna till det. Mm. Så på i Manchuriet till exempel under 1930-talet. Mm. Ja. Och jag menar idag har vi alltså, det står en artikel, en lång artikel igen. Och så här, men, enligt informationen från USA till partskonferensen i konventionen om biologiska vapen, BWC, ja. Så finns det alltså 336 amerikanska laboratorier runt om i världen. Det är ingenting. Knappt någon. Nej. Det är alltså inte ens en tiondel av dem fanns i Ukraina. Ja, det var, eller, man kan säga att det var bara en tiondel av all skit som ja. Finns. Det, ja. Ja, jag vet inte faktiskt, Conny. Det är nog helt otroligt det här. Mm.
Jaha, vi var i Falun igår och vi är fortfarande i Falun. Det är vi. Nu ska vi åka till... Vi ska till Västerås. Västerås, ja, Gurkstan så... där. Ja, och titta på ABB. Vi ska lära sig. Här har vi haft, Falu koppargruva. Uh-huh. Ja, och... Ja. Världens äldsta aktiebolag. Ja, tänk sig att det var svenskt. Ja, ja. Vem kunde ana att den här skiten kom härifrån? Ja, kunde man inte tänka sig. Och 92 sköts den sista salvan som satte punkt för hela det här Falu koppargruva-projektet. Den som tryckte på knappen heter Peter Wallenberg. Och vi gör ju så naturligtvis nu att vi är lite sådär kultur... utvecklande, berätta lite om vår bygd när vi är och har tagit lite sikte på det när vi har planerat det här naturligtvis och tänkt till lite där och så avslutar vi det här då på Kungliga Djurgården på Cirkus på lördag. Och ni är alltså hjärtligt välkomna dit. Där är inte biljetterna slut ännu. Men de är, det kan man säga, det beror nog sannolikt på att med några fler. Ja, så är det. För de går åt alltså. Det är ingen, men det finns nu, men det ser ju i alla fall inte ännu ut som de ska behöva hålla på som de gjorde i... vad heter det där? Trädet. Nej, den här... Ja, det var inte heller så Lerum. Precis, alltså. Det var inte så luftigt där, om man säger så. Det var nästan påtagligt oluftigt. Ja, det blev lite tät luft där, liksom. Det var mycket det folk. Det var brist på sådan. Ja, det var mycket folk och en stor lokal med lågt tak och luften blir ju lite sån ner efter en halvtimme liksom. Men sedan då tar vi en paus. Så går vi ut och tar lite frisk luft. Ja. Med andra ord, vi tar en sig. Exakt. Ja, som sagt, hjärtligt välkomna att vi slår ett slag för det igen alltså. Mm. Ja, du, jag vet inte om Tony Fauci är liksom, är det ett ämne ens att ta upp längre? Är inte den frågan rätt intellektuellt död? Jo, ja. Men sidan, alltså, vi ska ju se liksom att han får vad han ska ha. Så sätt kan det vara värt. Men så absolut. Ja, alltså. Men i övrigt så är det inte, det är ju bara att se liksom när han... Och återigen, alltså, det finns ju liksom ingenting att diskutera. Det är ju nästan alltihopa, det här är ju lite halv intellektuellt stendött. Mm. Men alltså, ja, det kan ju bara bli som det blir. Det kan inte bli på så många andra sätt. Liksom. Ja, det här jävla sprattlande, det här är alltså planerat under skitlång tid. Mm. Alltså. Decennier. Så. Jag höll på att säga, fan, det är snart sekel nästan alltså. Ja, man ändrar ju. Det här är, det kommer att gå som det ska, av det enkla skälet att det kan inte gå på något annat sätt. Mm. Det är ju liksom bara en fråga om hur det ska spelas ut, hur lång tid det ska ta. Meddelat till Arnold Schwarzenegger från en bänkpresserska. En rysk sådan, ja. Och det var inte så bra, jag sa ju det då. Att, ja. Och jag har förstått så, Arnold är ju tydligen hyfsad jävla populär i Ryssland. Ja, men nu kanske det inte gick så bra. Nej, han är inte lika populär nu längre. Nej, hon var inte helt nöjd i alla fall. Nej, hon var väldigt artig och välartikulerad. Mm. Och... Men Magda sätter på sig stridsvagnshjälmen alltså när hon är på NATO-möte i Norge. Då. Tittar. Jag vet inte. Man skulle ju kunna vara elak och säga att hon har alla viktigare kroppsdelar och skydda än skallen för det. Men det är elakt, så vi säger. Ja, precis alltså. Ja, och miliser och paramilitära förband har alltid samma finansiär på den här planeten. Det är alltid den djupa staten. Det är aldrig någon annan. Nej. Och jag vet inte egentligen om man ska behöva, men visst. Vi tar en runda till runt granen, som sagt. Paniken stiger. Släpper mitt vapen och springer. Det här var bra som fan, tyckte jag i alla fall. Artikel i Svenska Dagbladet om avmilitarisering.se då. Mm, och jag tyckte det var jävligt roligt. Ja. För man talar helt enkelt om, är det här seriöst liksom egentligen? Är det på riktigt här? Man ska tänka att behandla de människor på ett sätt och så vidare. Det kan man ju fråga sig. Ja, man kan ju säga den som läser den artikeln och sen tänker att fan, jag tror att vi ska söka till militären. Ja, men så. Det är liksom inte den slutsatsen av flesta. Och det är ju lite komiskt att den kommer igår, va? Mm, den kommer igår. Och på det viset att vi, under den här föreläsningsturnén vi kör nu, så kör vi en föreläsning som handlar om det kalla kriget
ur det perspektivet att man skapar båda sidorna i den här kulissen och sen så ställer man upp dem då och sen så ser man till att man har kontroll på ekonomi och informationshantering och så vidare i det här moderna kriget som ska följa, och då så startar man ett antal småkrig också inom ramen för det här stora kriget då. Sen får man så att säga fasa ut delar av de här kulisserna och ersätta dem med nya när det inte blir riktigt trovärdigt då med ja, en ism kanske faller ur lite grann som när Warszawapakten faller eller något sådär. Det är svårt att dra kommunismen sen liksom. Ja, hela... när den har försvunnit. Ja, men så. Ja, den får ringa får på ringa manpower efter några stand-in kommunister helt enkelt. Jag tycker vi ska, alltså jag saknar kinesiska nazister. Ja. Dräller inte av asiatiska nazister i världen. Nej, men så alltså. Ryssland har operativ paus, kan gå på med plan B, skriver då Svenska Dagbladet igår, mitt på dagen. Och, ja, det får de ju skriva om de vill. Ja, men de har ju sätta på stridsvagnen i alla fall. Och då, ja, men då vet man. Då vet man. Då vet man. Exakt alltså. Då vet ja. Arlanda stad köper Skavsta flygplats. Där kan vara lite värt att kommentera. Om det ska vara militär landningsbana så är ju inte kanske det är den sämsta heller. Ja. Och då slipper man trafikflyget i någon mån i alla fall. Mm. Så det kan man ju tänka. Så kanske behöver flyga hit en massa grejer, vad vet jag. Så kan det vara. Eller flyga härifrån en massa grejer. Så kanske. Kan det också vara, ja. Ja. Det går åt bägge håll. Ja, i alla fall flygplanen som kommer hit kommer inte stanna kvar. Så då stirrar på marken, det tror jag inte. Nej, så, men, de åker inte hit och bara parkera. Nej, liksom. Men det så. Tror vi faktiskt inte. Ja. Jaha, Leninpriset delas ut. Ja. Ja, vad ska jag säga? På ja, vi kan säga att, ja, vi kan ju säga att Myrdal var inblandade där, ja. Faktiskt. Ja, men det är ju lite jönsigt här nu, hörru. Tycker jag faktiskt. Ja, ja, visst. Ja. Man får, ja, och han, Leif Österberg, Östling heter han. Det där vet jag inte jag om. Ja, det här, han är inne och kollar på min Facebook-sida. Okej, okay, det är han som undrar varför han får för pengarna, va? Ja, det är, ja, det är han som inte fattar han, att han får räntekostnader. Han som säger att rika människor har bättre DNA. Jaha, han har sagt så ja, också. Alltså. Ja, men det var ju lite själv. Men han ser ut som en genetisk soptipp, han liksom. Va? Snacka om sneknullad jävla. Han låter han, han har en överrygg som ser ut som en urskiten äppelmos, liksom. Okej. Okay. Ja. Ja, och där kommer han och snackar om DNA liksom. Ja, däremot låta, han låter ju helt enkelt som en genetisk upptyp så. Det kan man ja, säga. Nej, men jag vet fan alltså. Jag tycker ibland är det klädsamt. Mm. Anders, jag tror också, jag skulle inte förvåna om han har smart nog också, tycker jag, men tycker jag, det hade varit klädsamt med att ha käften nu. Men om någon konstantligen så gör han inte det. Nej, men det så, kan man, så kan man säga. Ja. Absolut. Ja, desperat Putin överväger hemska alternativ, säger nej, då. Nej, nej, nej. Jävla host jag får. Kajalis alltså. Ja, visst. Liksom bara, man känner irritationen direkt i halsen. Man vet inte om det är vaselinstanken det... eller om det är, vad det är som nej, gör det. Nej, jag tror det är kajalpudret i luften. Liksom man går fan genom skärmen. Ja, irriterar halsen på mig. Och det här sker alltså samtidigt som Bill Barr är ute och säger att det här med Joe Biden och den här datorn är en katastrof. Det är valpåverkan, punkt slut. Man ändrar sig. Och det går inte att säga något emot det. Jag menar, om den här jävla Hunter Biden-laptopen kommit upp innan valet och mainstream media har skrivit om det och folk har accepterat det, men det är så. Då hade det påverkat valet. Ja. Absolut att det hade. Ja. Ja, men det kan inte ens en svensk förneka. Nej. Men att det måste göras som det gjordes är också lika självklart. Så det är så också. Så ja. Det måste ha blivit som det blev med Joe Biden och Bill Barr ändå. Liksom. Det gick inte annars. SEB avvecklar verksamhet i Ryssland. Jaha. Är de rädda att bli kopierade eller? Jag vet inte faktiskt. Men det kan ju ligga i farans riktning att de är lite nervösa nu. SEB, svensk ekonomisk brottslighet. Eller systematisk ekonomisk brottslighet. Ja. Något sånt. Ja, jag vet inte heller faktiskt. Jaha. Och ytterligare press på domstolen om det vilande Lundin-caset då, dagens juridik. Det är inte riktigt ens. Nej, det verkar gå... I vanliga fall så... Ja, det har ju dratts i långbänk. Men jag menar, i vanliga fall så har du kunnat dra det här i långbänk tills...
Ja. Ingen kommer ihåg någonting längre, men det verkar inte gå. Det verkar inte gå någon bra nu. Ja, men tråkigt. Kan det vara planerat här, tror du? Svårt att säga. Ja, jag vet inte så. Ja, just det här tror jag att det bara blev så. Ja. Ja. Stora brister i regeringens IT-säkerhet, ja. Stora brister i Hultqvists skalle. Ja, lite stor så. Det inte, men det borde det ha stått. Ja. Men som sagt, de känns som de är tvungna. Så kan man nog säga, ja. De ser fan inte helt nöjda. Det känns då inte som att handlingsfriheten är obegränsad. Nej, inte helt och hållet. Nej. Absolut inte. Så är det faktiskt. Mm. Ja, vad är fantastiskt helt enkelt. Ja. Jaha, hemlig telefonavlyssning kan bli aktuell för att hitta personer på flykt då. Och så har de aldrig gjort förut. Ja, 34. Lite numerologiskt kanske, 34 med Per Myrberg tänker jag på. Ja, men det är ju så. Utredningen är en del av regeringens 34-punktsprogram. Ja, nu ska hela rasket drivas. Nu ska hela rasket bort. Och jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Ja, av glädje, ja. Ja, men eller, ja, det är glädjetårar som rullar. Det är som är det. Ja, det är ju som det är. Alltså, den här simmaren som delar USA. Alltså, ja, det är genusdebatten, verkar inte släppa heller. Nej, och det ska han inte göra. Nej. Fan, vi kan inte ha det så. Och så kommer alltså genusdebatten och det kommer pedo och det är hållagsbusiness och så vidare. Ser lovande ut där. Ja, det får man fan lov att säga. Ja, faktiskt. Det måste jag säga. Ja. Det ser ut att kunna båda för intressanta utvecklingsförlopp. Ja. Faktiskt. Ja, jag vet inte om... Börje lämnar Alibabas styrelse. Han gör det, ja. Han fick göra det, ja. För att ha mer tid att ägna sig åt... Eriksson, ja. Där han inte skulle få... Ansvarsfrihet, nej. För amerikanerna, nej. Nej, de tyckte det var... Och då kommer de naturligtvis att sätta press på resten av... Det kan man ju misstänka. Ja. Och håller de på att tjafsa för mycket, ja, då blir det ju naturligtvis andra argument. Det är ju så. Ja. Mm. Så, ja, det är väl inte så mycket så det heller. Man kan bara konstatera att det rullar på det. Alibabas styrelse som då sa hej då till Börje, var det den rövaren det eller? De har 40 stycken, menar du? De är världens största konsument av toapapper. Och där ska man garanterat akta sig och vara närheten och när det blir kristider. Och, så är det. Så. Oj. Då är det inte rövar man vill ha runt omkring så här. Ja, eller Alibaba. Mer än 40 rövarna kanske, jag vet inte. Ja. Sparkades av Eriksson, hämnades genom att läcka känsligt material. Det här är faktiskt inte sicken bra. Sicken grinig jävel. Ja. Ja, det här kommer ju lite frågan då. Alltså, så det här måste vi ta lite om. Nu börjar det bli verkligt och en verklig och riktigt tråkig historia för Investor det här. Alltså. Den där skatteexperten, han har väl ändå inte möjligen kopplingen till Roger Akelius, den svenska miljardären som är så filantropisk just nu. Ja, men jag vet inte. Så den amerikanska finansinspektionen, SEC, började granska Ericsson 2013 då. Och DI kan avslöja det. Mm. Att det var en sparkad medarbetare som hämnades genom att läcka känsligt material. Och ska väl lära folk om man kan ju undra om hur egentligen kom sig, varför höll de på med det där för då? Ja, det är på något vis ett godkännande där, men jag tycker det verkar konstigt. Mm. Då hon avskedades hade hon fräckheten att skicka hela filen. Det här är ju liksom... Ja, det tycker jag, ja, exakt, det är så jävla bra. Hon hade fräckheten att skicka... Vilka jävla svinerier helt enkelt. Så jävla illojal mot företaget som sparkar. Skicka hela filen över alla betalningar till försäljningsagenter till SEC, berättar en källa för DI. Roten i hela... Erikssons korruptionsskandal är systemet med försäljningsagenter som användes över hela koncernen under mängder av år. Nästan alla avtal med försäljningsagenter var överenskommelser som man hade funnit, som hade funnits sedan mycket länge, mycket, mycket länge till och med. Det var egentligen mer problematiska från början, berättar en källa med mycket god insyn i Erikssons affärer i Mellanöstern för Dagens Industri. Alltså mycket, mycket länge, det är sedan typ början på 1900-talet. Ja, men lite så va. Redan på 1990-talet, eller 1314 kanske,
Ja, var en svensk Ericsson-anställd i Mellanöstern instrumentell för att rigga systemet med agentprovisioner. Ofta en fast procentsats på kommande avtal. Men det här är ju lite coolt här, för det som händer sen är ju lite lacho. Ericsson har dock höll dock fast vid sitt system ända in i det längsta. Under 2000-talet ändrades dock en viktig komponent. Istället för att betalningarna skulle godkännas från huvudkontoret i Stockholm flyttades ansvaret ut till regionerna. Ja, för att ansvaret inte skulle hamna i Stockholm då. Jo, men så. Så kanske, ja. För Mellanöstern innebar det att en kvinnlig anställd fick ansvaret att sköta överföringarna parallellt med det anställdes en skatteexpert i Dubai. Alltså, undrar vad det där var för lirare. Han kanske kände Roger Akelius. Han lämnade senare bolaget och startade en konsultfirma för att hjälpa Ericsson med skattefrågor för hela regionen. De har fått det som hände sedan bekräftat av två oberoende källor. De här skattekonsulterna hade en överenskommelse med kvinnan som gjorde betalningarna till agenterna, och hon godkände betalningarna till ett bolag som han hade skapat som inte var kopplade till något kontrakt, berättade en av DIs källor. Alltså man snodde helt enkelt pengarna av Ericsson, ja, på enklaste sätt. Ja. Och eftersom Ericsson då sparkade, ja, då fick de beskylla sig själva. Ja, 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 det tror fan att folk blir sura när de får sparken. Ja, ja, de fattar väl att det var riskfritt att snora där. De skulle inte springa till... Nej. Nej. Det är ungefär som när någon... Det är ju ungefär som med valfusk. Ja, exakt, ja. Ja, men det går inte att komma och säga han fuskade. Hur vet du det? Han snodde mitt fusk. Ja, men det... De fuskade i vårt fusk liksom. Ja, ja, visst. De stal våra svarta pengar som vi använde för muter. Ja, men får man göra så? Ja. Det är som det. Ja, det är som det. Ja, och det, ja. Ja. Enligt en uppgift rörde det sig om motsvarande 60 miljoner spänn, så det var ju en sudd liksom. Ja, då det misstänkta förskingringen uppdagades avskedde Ericsson kvinnan 2013 då alltså. Hon ska då ha skickat hela filen med samtliga betalningar till försäljningsagenter i den amerikanska finansinspektionen SEC enligt DIs uppgifter. SEC är de som talar om för svenska myndigheter att svenska banker håller på att tvätta pengar för övrigt då, och så vidare. Och det är lite pinsamt. Det kan man ju kanske tycka, ja. Jaha. Datan innehåller emellertid inga specifikationer över vilka avtal betalningarna var kopplade till, utan bara råmaterial av stora pengaströmmar. Men SEC:s nyfikenhet var väckt. Myndigheten meddelade Ericsson att bolaget hade möjlighet att frivilligt förse myndigheten med information innan en formell undersökning inleddes. Ja, Ericssons vd Börje Ekholm har sagt till DI att han inte känner till upprinnelsen till undersökningarna. Nej, den anställda som snodde 60 miljoner spänn, det hade han ingen aning om. Och det får man ju förstå att han inte hade. Alltså sådana där jävla småsuddar. Ja, alltså, ja. Han rör sig på ett högre plan. Det gör alltså. Ja, han pratar miljarder bara. Alltså. Ja. Det, ja, vad ska vi säga? Vi har fått frågor från 2013 från amerikanska myndigheter vad som drev deras intresse då. Det vet jag inte, och det har jag inte fått reda på, sa Börje Ekholm till det i samband med att den här korruptionsuppgörelsen slutfördes i december 19 där. Under 2013 samlade SEC in ett stort antal hårddiskar och genomförde omfattande men frivilliga förhör med medarbetare. Jag vet inte, liksom... De hade nog allt redan, tror jag, va? Jag tror... Och lite till lite, och med, ja, kanske. Men kanske det. Vet, alltså. Det, ja. Ja, det var nog så ungefär. Nej, men jo då, de hade allt. Definitivt. Ja. Det är inget snack om det. Ja, ja. Så. Som sagt, Zelenska förbjöd 11 partier. Ja, charmerande. Ja. Men han är demokrat. Så in i helvete. Det var ett demokratiskt bannande av 11 partier. Ja, men så ja. Exakt. Så det är liksom inga kymmer. Nej. Inte för Sverige, i alla fall svenskar i allmänhet. Sådär. Men du, det här är ju en jävla konstig bild på Kristersson där. Han ser ju vanligt. Han ser som... Man ser att det är en barnsoldat liksom. Och så Magdalena, det blir ju lite sådär pilsnerfilmsvarning på det här alltså. Lite humle och dumle. Ja, precis, nej. Alltså. Ja, jag vet. Ja.
Nej, jag vet inte heller. Man kan väl bara säga, ska det här föreställa förtroendeingivande på något sätt, så funkar det inte på mig i alla fall, det kan jag säga. Nej, det gör inte på mig heller. Det är helt säkert. Ja, men kan man säga, har vi en fiende som funderar på att invadera oss, och så skickar vi upp bilder på sånt där. Men hade jag varit fiende så hade jag bara traskat rätt in och sagt, det är inte värre än så nu tar vi dem. Ja. Jävla nött. Ja. Och i Maricopa där så har man kommit på, Maricopa County då, i Arizona, så har man kommit på att nu har det varit valfusk något så in i helvete. Ännu mer valfusk. Ännu mer, ja. Ännu mer valfusk, ja. Så de förnyar faktiskt förfrågningen om mer material då. Ja. Så, ja. Det rullar på där också. Ja. Gör det. Och, ja. Ja, och sen har ju Biden har ju nominerat då till högsta domstolen. Ja. Ja, och det med det viktiga var ju då att det skulle vara en kvinna och den skulle vara färgad dessutom och så. Ja. Och nu har de hittat någon här, vad hon nu hette, Ketanji Brown Jackson typ. Ja. Och hon har ju tydligen då varit hyfsad mjuk mot pedofiler. Ja. Mm. Och det döds för då jag förstod 10 000-tals dokument, ja, liksom som... Det är nästan som man kan tro att hon är vald med omsorg för någon, för att för någon exponera det här. Ja, man skulle kunna ana att det var så. Ja. Men sen har du ju Sarah Palin, det är lite kul att se henne igen. Det är lite trevligt. Ja, och som jag tagit upp då, föreläsningen har tagit upp det här då, att hon var ju så att säga en av de som la upp grunderna för den här IRS-utredningen då, för IRS politiserades då 52. Mm. Ja, och vår kära Truman. Ja, Harry S. Truman. Harry S. Ja. Sen använder man då skattemyndigheten som ett politiskt bollträ mot motståndarna. Va? Så, men så skulle det aldrig gå till i Sverige, att de skulle använda den på det sättet. Nej. Det finns ingen i Sverige som har fått sitt liv förstört av Skatteverket. Inte någon. Nej, precis. Alltså. Och de är bara till för att hjälpa alla. Exakt, och de tar alltid de här stora bovarna först. Hela tiden. Alltså. Ja, hela tiden. Jämt. Så är det faktiskt. Det är därför vi inte har några sådana här. Ja, för Skatteverket exakt. Har tagit dem helt ja, precis. Allihop. Mm. Ja. Tack och för det, Skatteverket. Det här uppdagades då i USA att så här kan vi inte ha det. Och då i samband med den här Tea Party-rörelsen som var i val, om det var första Obama-valet eller vilket då. Ja, det är ju eller, år eller om det var andra. Ja, skitsamma. Mm. Då konstaterar man det här, så rensar skattemyndigheten. Sen har skattemyndigheten och sin sida tillsammans med deras finansinspektion och granskat en massa saker, som till exempel Svenska Banker och Ericsson. Och så här. Och, men den som gjorde det här upplägget så här skulle kunna upptäckas då, det var just den här Sarah Palin då. Mm. Och ja, det var ju liksom jättebra gjort helt enkelt. Och nu kan hon faktiskt, ja... Hon kan tänka sig att komma tillbaka in i hetluften. Ja. Och det tycker jag låter som en bra idé. Är det tycker jag också. Ja, faktiskt. Absolut. Alltså. Hon spelar ju så jävla vimsig och dan. Och jag tror inte alls hon är. Nej, det var ju sen hade hon förvandlats till något fruktansvärt mycket mer tilltalande ur intellektuellt perspektiv. Alltså. Lite som hon, vad hette du? Hon som Trump utsåg till FN-ambassadör. Ja, vad heter hon? Nikki Haley. Nikki Haley, ja. Det var också en sån där som... Men efter en stund så tittar man lite noga. Så, ja, men det är inte så jävla dumt ändå som det verkar. Men ja, det... Ja, hon var också bra. För så ser när hon lär ju komma tillbaka också. Ja, det är när svensk militär kritiserar den strategiska tänkandet hos rysk militär och detta i svenska medier. Ja, det är då vi scrollar vidare. Även om det råkade vara han Bo Henriksson som jag en gång tyckte var någonting att hänga i julgran. Nu tycker jag nog mest han bör hänga sig själv i en gran istället. Jag har aldrig hört namnet innan faktiskt. Ja, fan. Det går bort alltså. Ja, vad ska vi säga? Nej, det gör vi inte heller. Och Zuckerberg vet jag inte heller. Liksom. Ja, de är klassade som det extremistaktiviteter. De åker ur Ryssland. Ryssland och Facebook och Instagram. Ja. Och det kan man förstå då när de tillåter liksom, öppna dödshot mot ryssar i allmänhet och Putin i synnerhet. Liksom. Ja. Vad ska man säga? Och det här med ukrainska flyktingar som kan försörja sig själva, det är fantastiskt. Ja, det är lite roligt.
Mm. Vi har aldrig haft flyktingar förut. Och sen ska vi öppna också för mycket flyktingar också. Ja. Tänk om det är sådär, alltså jag vet inte om vi sa det på myset sist, men jag sa det på föreläsningen har jag sagt i alla fall, det här med att det här med att lägga sig i andras inre angelägenheter. Mm. Tänk om andra då har kommit på att de ska lägga sig i våra inre angelägenheter för att förhindra att vi ånyo lägger oss i andras inre angelägenheter. För det är naturligtvis otroligt svårt för dem att veta hur mycket av den djupa staten som de har själva inom sig. Jag tror det kan vara så jävligt. Att de liksom tänker, vad fan... Ja, men jag hörde när vi var på västkusten där. Det var ju några stycken långsinta människor så att vi pratade om elaka saker. Mm. Inte så där ostkustförnämligt. inte så där kultiverat. Nej, precis. Ah, okay. Kultiverad ost. Liksom. Det är sån bugelost. Ja, kanske. Kanske. Ja, som sagt. Ja. Advokaten fick 45 uppdrag i vänskapskorruption och Södertörns tingsrätt naturligtvis. Så ja. Det där är ju en riktig sopp. Var det? Här. Var det? Nej, det är mer än så. Mer ja, ja, ja alltså, visst. Alltså, det här var ju på 90-talet en gång. Varför hamnade alla de här grejerna? Där? Det hade att göra med någonting som var på Handens tingsrätt. Mm. Och där har man slarvat bort ett antal då utredningar på... En flock. Ja. På Handen polisen under typ 3500 stycken eller sådär. Alltså. Inte fler. Nej, precis. Mm. Och kan de inte hålla på så länge då? Nej, och spela in porrfilm med resten av lokalerna där. Alltså. Svinseriöst. Ja, alltså. Ja, du vet. Vet. Ja. Sådär. Och sen gick det här ända ner till tingsrätten. Fick man ju flytta på det där också. Mm. Då, alltihopa. Även polisen då till Flemingsberg. Och så skapar man det här Södertörns tingsrätt. Där det var den här Estonia-åkaren då, Hisham Ben Hamo var med där. Ja, och det var en jävla soppa helt enkelt. En soppa, ja. Och jag vet inte fan hur det där ska kunna bli någonting annat än en jävla skit det alltid har varit. Ja, nej visst. Nej, men det är väl bara... Jag menar, det är bara att titta. Alltså, de advokater... Som inte har ställt sig upp och kritiserat det här systemet som är ett bedrägerisystem. De har inte gjort ur det. De har ju inte gjort nej. Det. Alltså de ska bara dra åt helvete. Alltså jag det finns ju inget. Nej, och så fort vi kommer den här jävla skiten så jag refererar bara till Robert O'Brien rätt av. Det här handlar om det svenska rättssystemet. Och ingår de i det eller inte? Så. Ja. Mm. Och det är ju knappast en nyhet då att de här sitter och har myglat med 45 uppdrag i vänskapskorruption. Det är ju fan helt självklart att de gör. Mm. Det är... Ja. Och varför sa Donald Trump så? Det finns inga advokater som säger nej till berömmelse och pengar. Liksom. Ja, så sa han. Men det är ju precis de människorna som ska vara moraliska föredömen. Men så, ja. Det är de man vill ha liksom att tolka lagen. De som är mest intresserade. Man kan säga så här. När det har vänt så borde man ju säga så här till dem. Nu får ni 2 veckor på att erkänna allt och se till att försöka ställa allt i rätta här nu. Mm. Som ni känner till. Mm. Ja. Och är det så att de som letar era spår nu och hittar en massa annat skit. Ja, då får ni skylla er själva. Men så, helt enkelt. Då får ni skärpa minnet i det här. Ja. Alltså. Ja, som sagt. SCB stänger sin verksamhet i Ryssland. Och det är väl, ja, nedskalning har inlätts. Jag vet inte. Ja. De har blivit utsparkade helt enkelt. Ja, så... ungefär så, ja. Precis alltså. Och nu är man polisanmälda för folkrättsbrott i Irak också, för säkerhets skull alltså. Vilka kan det vara? Vilka då? Vilka är det? Eriksson kan alltså, Eriksson? Ja. Jag tänkte så alltså. Ja, det var Eriksson som är polisanmälda för folkrättsbrott. Ja. Jag tänkte det kunde varit Lundin kanske, men... Ja. Och sen så måste vi ha det där med mänskliga sköldar borta i Ukraina och sådär. Ja. Jävla svineri. Men man ska inte vara förvånad heller, så har det alltid varit i krig. Alltid. Ja. Jag menar den som är på förlorarsidan liksom och skjuter på en och här och det ser kört ut. Men de tar till vilka metoder som helst för att de vill inte dö. Nej. Heller. Nej. Speciellt inte om de får jävligt bra betalt för att kriga. Då är liksom sista de tänker sig att dö. De vill nog fan kunna sätta sprätt på den här lönen de har fått. Det misstänker jag i alla fall. Det där med dö när man jobbar för pengar liksom. Ja, nej, det verkar ju konstigt faktiskt. Ja. Men varför ska du tjäna pengar om du tänker offra ditt liv? Jag vet inte. Jävla konstigt det där. Mycket, alltså. Mycket märkligt. Ja, med det Conny, ska vi dra till Västerås nu då?
Det är bara att dra ihop sig. Vi får packa ihop lite först. Ja, här. Vi får tacka för visat intresse under det här myset. Mm. Och som vanligt så tackar vi för. Tack för bidrag på gåvor på Swish och Patreon. Mm. Tack för att ni fördjupar på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på Telegram-tjänsten. Mm. Så. Ja, alltså. Och som sagt, det här är fantastiskt. Det var den mest intensiva föreläsningen som jag haft igår, skulle jag vilja påstå. Ja, det var någon viss känsla. Liksom. Man kan säga alltså, att det har varit jättebra. Jag har garvat åt det där med medalmasarna och det här med Gustav Vasa och det där skiten. Mm. Alltså. Men fan, det var lite feeling i luften. Alltså. Det gick nästan att tända en tändsticka genom att hålla ut. Nästan. Ja, men så. Alltså, det gick nästan att hålla ut en tändsticka så här och så. Men det, brinna, men det är sagt så det har varit jättebra på alla förr. Ja, absolut. Det är inte så. Alltså, det har varit fullt och det har varit entusiastiskt. Men igår gick det liksom ut. Gick det ett steg längre alltså. Ja. Och det var ju fan med så man höll på och... Ja, men det var intensivt alltså. Ja. Mycket intensivt. En ny upplevelse som vi behöver smälta så lite. Så om ni tycker vi är lite avslagna idag så beror det inte på att vi var uppe hela natten. Ja. För det var vi inte. Vi var uppe ganska länge och vi kom till säng för fan 2:30 eller någonting. Var det så jävligt? Ja, faktiskt. Ja, men då hade jag somnat för länge sedan. Nej, inte länge sedan, men du somnade en timme före oss andra. Ja. Ja, men då var många timmar före i alla fall. Så. Ja, jo då. Ja, men kära ni, vi hörs senast i övermorgon då, på måndag. Jo! Ja, jag sa inte emot det. Det är diskriminering. Ja, absolut. Jag tycker det är... Ja, det är kränkande. På, jag ska hitta på en helt ny egen veckodag som heter något som... Ja, man måste få kalla dem för vad man vill också. Och det ska inte heta dag heller, det ska heta natt. Ja. Nu är det slut liksom på onsdagar och sånt där. Jag ska ha onsdnätter. Ja, men då så. Vi säger så. Vi hörs senast i övermorgon fredag. Då är vi i Stockholm och spelar in. Okej? Okay? Trevlig piglördag.